Alla fejkade. Folk har blivit så dumma och efterblivna. Jag förstår inte. Det är fängslat. Det bästa du kan göra som människa är att vara dig själv. Gör det du gillar att göra som person. Och var dig själv. Försök inte vara något för att få en tjej, för att få en kompis, för att få folk intresserade i dig. Det håller inte att vara fake. Det kommer inte funka. Det kommer aldrig funka. Det enda som kommer funka är att vara sig själv. Var den bästa versionen av dig själv som finns. Och det är rätt enkelt. Det är inte bara jag måste göra det här, jag måste göra det, jag måste göra det. Utan var bara dig själv. Vad säger Gud till dig? Vad säger ditt sinne till dig att du ska göra? Folk gör dumma grejer. Fake. Falska. Gör falska grejer. Umgås med folk som är falska. Alla du känner som gör de här grejerna, fejka det. Varenda person runt omkring dig är falska. Istället för att vara sig själva och göra de grejerna som de borde göra. Istället för att vara sig själva så är de falska. De gör grejer som inte ens spelar någon roll. De skapar en scen för ingenting. Gör något för att få någons vänskap eller för att få någons brud. För att få någon. Utan att vara dig själv. Om du bara hade varit dig själv, då hade den bruden gillat dig mer. Jag kan inte vara för snäll. Jag kan inte säga så. Jag måste bete mig så. Jag måste vara tuff här. Jag måste bete mig så här. Allt blir så robot. Och dumt. Och dåligt. Var bara dig själv. Och folk kan göra fel mot dig när du är dig själv. För de inte är sig själva. Om du kollar tillbaks på ditt liv, folk gjorde fel mot dig, men var de sig själva? Du var dig själv, men de var inte sig själva. De var inte sig själva. De som gjorde dig fel, det var inte de. De hade mentala problem, depression, ångest, galna grejer. Och så försökte de spela på ett sätt för att få saker. Och folk kan tro att du inte är tillräckligt för du är dig själv. Men det är de som inte är det. Det spelar inte roll. Du är för snäll, du borde inte göra det, du ska bete dig så. Det handlar bara om att vara sig själv. Var dig själv är det enda du kan göra. Även om du är dig själv, så är inte allt perfekt. Någon kan göra dig illa som inte är sig själv. Det kan hända dig. Och folk fuckar upp när de inte är sig själva.
Fatta inte vad som händer med människor, med världen. Allt är galet. Ingen är sig själva. När du är dig själv, då ser du igenom dem. De försöker vara på ett visst sätt, för det får dem att se coolare ut, eller mer accepterade av dem, eller den här bruden, eller den här killen, eller vad det än är. Istället för att vara sig själva, det enda du kan göra är att vara dig själv, internt. Du kan förbättra dig själv på olika sätt. Gå till gymmet, få upp din hälsa. Du kommer bygga upp den du är. Men du kan inte börja bete dig på ett sätt för att försöka få grejer. Det är många skadade människor i världen. Många galningar överallt. Och vissa som är hälsosamma, de tänker, jag måste vara på ett visst sätt för att göra det här, för att få de här tjejerna, bla bla bla. Om du är dig själv, då kommer du landa på rätta personen, rätta partnern, de rätta vännerna. Och varför? För du kommer vara dig själv. Du är dig själv. Och de får dig att se det. Och du ser det. Och ni ser varann. Och du bör inte göra något som någon säger. Du måste göra det här. Du måste bete dig så här. Gör inte det här för mycket. Gör inte det. Säg inte så. Var inte där. Som en robot. Du måste ha så mycket pengar, ha materiella grejer. Du kan få det du vill ha utan allt det. Det behövs inte alla de grejerna för att få det du förtjänar. Du kommer få det du förtjänar genom att vara dig själv. Var bara dig själv. Lev, andas, tänk klart, var dig själv. När du har alla de här problem och dåliga grejer som förstör dig, då är du till dig själv. Alla är så långt bort och man kan se igenom det. Du är en bra tjej, du är en bra kille och du vet vad som händer. Och du ser saker. Och de här människorna beter sig så konstigt. De är inte sig själva, de är inte i sitt eget sinne. De beter sig på ett konstigt sätt. De fejkar något. Något de gör, fejkar dem. För jag ser människor göra massa galna grejer. De är osäkra, de gör det här på grund av det här. De är inte erfarna. När det kommer till vänner, eller vem som helst, eller en tjej du snackar med, är en tjej som vet vem hon är. Inte vad hennes kompisar säger, vad hennes kompisar kan få henne att göra. En tjej som kan tänka för sig själv, som ser ditt värde. Hon kan tänka för sig själv. Vem bryr sig vad hennes mamma säger, eller hennes vänner säger, eller vad de sa att hon skulle göra? Vem bryr sig? För hon kan tänka för sig själv. Hon vet vad som är bäst för henne.
Hon vet vad hon är involverad i. Det är onödigt. Och med vänner, du ska kunna tänka för dig själv och inte ha vänner runt omkring dig som påverkar dig på ett visst sätt. Du ska vara dig själv, han ska vara sig själv, alla ska vara sig själva. Tänk om alla hade varit sig själva bara. Alla är fucked up. Alla är galna. Och du är den större personen. Genom att vara dig själv. Steppa tillbaks och vara dig själv. Hon är ödmjuk, hon vet vem hon är. Hon låter sig inte påverkas av vänner, familj. För hon vet vem hon är. Hon vet vad som är i luften. Hon vet. Folk, de vet inte vilka de är. Det är attraktivt att vara sig själva. Kvinnor tycker det är attraktivt med män. Och män tycker det är attraktivt med kvinnor. De gillar män som vet vilka de är. Som kan artikulera sig själva. Eller prata, som vet, som känner sig själva, som vet vad de håller på med. För det är en person med en identitet. Det är en person som vet vad han gör, vad han ska. Vad han ska göra här, vad han ska göra där. Logisk. Allt planerat, han vet vem han är. Han vet vad han ska äta, han vet vad han ska gå. Han vet när han ska jobba. Det är order. Det är attraktivt för kvinnor. En man som är sig själv. Och vet du vad som är oattraktivt för oss män? Är de här kvinnorna som fejkar det. Som låtsas. Som spelar en show. Som clowner. Och det får dem att se mindre attraktiva ut. För du kan se igenom deras spel. Du kan se igenom det. Vi ser igenom dem. Och det är inte attraktivt. Det är inte nice. Det är det de gör. Om de hade varit ödmjuka, mer nere på jorden, två fötter på jorden. Det är mycket mer attraktivt. Än en kvinna som inte påverkas av alla andra runt omkring henne. De är galna. De håller sig själva singla. Nej, inte han. Om hon lyssnar på dem, då kan det bli fel. Det kanske kommer världens bästa kille och hennes tjejkompisar säger nej. Inte han killen att lyssna på sina tjejkompisar. Så var sig själva. Lär känna dig själv. Var dig själv. Inte det här falska. Alla bara är falska. Falska brudar, falska vänner. Alla försöker vara något som de inte är. Manipulera saker, grejer med vänner. En kille med en tjej. En tjej med en kille. Alla bara tvingar fram något. Låt det gå. Du bör inte försöka extra hårt. Var bara dig själv. Det är okej att vara sig själv. Det är någon där ute som är hälsosam, som kommer respektera dig, som kommer älska dig, som kommer lyfta upp dig. För att du är dig själv. Det behöver inte vara något extra.
Det behöver inte vara något speciellt. För du är speciell, du är dig själv. Folk gör för mycket och det får dem att se dumma ut. Se ut som clowner. Oattraktiva. De kan inte röra sig själva, tänka för sig själva. De förstår inte livet. De fattar inte varför det här händer. De blir galna. Förstör andra kvinnor, förstör andra män. Det är det du ser. För de är inte sig själva. Och det är därför alla du känner är falska. Det mesta du ser där ute, alla du ser är fake. De är inte sig själva. De är inte normala. Du kan inte ha en normal konversation med dem. Du kan inte bara sitta där och ha ett samtal. För de vet inte vilka de är. De är rädda för det. Att ha en konversation, att prata. För de beter sig på ett visst sätt och håller på och är på det viset. Och som en person som är sig själv kan du se igenom det lätt. Det är inte attraktivt. Och samma med vänner. Jag vill inte ens hänga med dem här. Jag vill inte vara med dem här. Jag vill inte se den här personen igen. Jag vill inte umgås. De är inte sig själva. De är falska. Ska vi stå där och vara falska? Samma med brudar. Men om du träffar någon du gillar, då behöver ni inte göra något extra. Kemin är där. Energin är där. Allt är som det ska vara. Du är dig själv, hon är sig själv. Och ni klickar. Och så alla gör massa grejer, skådespel. Var inte för snäll, var inte det, var inte så, var där, var här, bete dig så, gå dit. Och allt flyger iväg. Var bara dig själv. Sluta göra dumma grejer, sluta förstöra dig själv, sluta förstöra andra. Och gör dumma galna grejer. Och tro att du behöver göra saker, för du behöver inte. De som idrar med dig kommer idra med dig. Om du är en äkta en och du hittar äkta folk, och en äkta kommer komma till dig, för du är en äkta. Äkta vänner, äkta relationer. En äkta kvinna, en äkta relation. Förbättra dig själv, men spring inte från dig själv, utan var dig själv. Var den bästa versionen av dig själv. Fortsätt vara den personen du är i hjärtat, men förbättra dig själv. Och när du förbättrar dig själv kommer du bli mer ödmjuk. För du vet vem du är. Det finns grejer som kan ta dig bort från den personen du är. Du kan inte gå in i de grejerna. Du kan inte låta världen ta dig mot den riktningen. Där du förlorar dig själv. Du vill vara dig själv. I en värld som är galen. Det är allt du ser. Människor som inte är sig själva. Det är overkligt. Du kan inte låta världen och hatare och andra eller dåliga män eller dåliga kvinnor. De tar dig bort från din zon, din plats. Får dig att tro att den du är inte är tillräckligt. De är inte tillräckligt. Det är därför de gör så. Du känner dig själv, du är dig själv. Det är världen. Alla är såna. Kolla alla var du går. Ju mer bekväm du är i dig själv, ju mer ser du det jag snackar om. Att det är sanningen. Din frid
din lycka, din kärlek, din framgång, ditt sinne, psyke, hjärta, kropp, det är allt. Låt dem inte råna dig från det. Håll energin bra. Låt inte alla de här ormiga, konstiga människorna komma omkring dig som kommer förstöra ditt liv. Låt dem ha allt det där. Vi kan inte rädda hela världen. Vi inspirerar och väcker folk. Men vi kan inte rädda hela världen. Vi kan bara Jesus. De människorna kommer vara de människorna. Du kommer vara den du är. Och glöm inte att den du är bra för det du tänker i dina drömmar. Glöm inte det. Glöm inte att du ska vara dig själv i en värld där folk inte är sig själva. Fortsätt vara du. Fortsätt göra din grej.